stuff. Hey, Barbara Cruz. Nini, det är bra, tack. Precis, du är ensam ute och det är iskallt. Nej, jag klarar mig nog ändå, tack. Snälla, jag skulle känna mig väldigt skyldig om du faktiskt frös ihjäl där ute. Jag menar det. Okej. All right, bara in. Tack så fan för skjutsen. Jag kommer att säga att du är... helt... själv där ute. Jag var... på fest hos en kollega. Okej. Du är helt ensam just nu. Ja. Du... du ska få en överraskning. Titta. Vad är det här? Du ser... du vet, företag. Du gör mina egna strumpor. Alltså hemgjorda. Jag skulle vilja att du testa några för mig. Till exempel de här. Vad tycker du om dem? Ja, de var fina. Kan du tänka dig att testa dem? Visst. Snygga fötter. Det kommer nog se bra ut med strumpor på. Kom igen, dra lite hårdare. Det borde inte vara så svårt. Kom igen nu. Sluta inte, sluta inte. Våga inte sluta nu. Easy, easy. Det är enormt mycket jag gillar det här. Kom hit! I love the smell of feet in the morning.